5243 eller 5246. En låda ligger 9 svarta. Jag skriver 9 svarta och 4 vita. Så. Strumpor. Du tar slumpvis 4 strumpor. Vad är sannolikheten att åtminstone en strumpa är vit? Så har vi ju, om vi kan ta 3D-gram igen, så har vi svarta, vita, svarta, vita, svarta, vita. Och sen har vi svarta, vita, svarta, vita. Jag gör bara till 3 igen. Ni förstår redan tanken där. Så vår fråga är sannolikheten att det är minst en vit när man plockar 4. Och då komplementhändelse på den är minst en vit. Så alla svarta. Alltså utan vit. Så det pratar vi bara om den här. Här kommer en komplementhändelse. Allt annat finns vit. Bara när det bara är svarta, svarta. Nästa är svarta igen. Så vad är sannolikheten att det är en svart? Kanske kan skriva med en annan färg. Så har vi 9 av 13. Sen 8 av 12. Och sen har vi ju 7 av 11. Sen har vi 6 av 10. Den här kan vi förkorta med 2 tredjedelar. Och den här med 3 femtedelar. Så sannolikheten att det är minst en vit strumpa. När man plockar 4 så har vi hela den där subtraherar med. Det är det komplementhändelse. Sannolikheten är alla svarta. Så har vi 1 subtraherar med. 9 trettondelar. Jag ska skriva den i parentes. Multiplicerar med 2 tredjedelar. Multiplicerar med 7 elftedelar. Multiplicerar med 3 femtedelar. Ja, det går att förkorta ännu mer. Det gick. Så har vi 1 subtraherar med 9. Multiplicerar med 2. Multiplicerar med 7. Dividerat med 13 multiplicerar med 11 multiplicerar med 5. Så. Och där får vi 1 subtraherar med parentes. 9 multiplicerar med parentes igen skulle jag kunna. Så att jag grupperar 9 multiplicerar med 2 multiplicerar med 7. Och sen dividerat med parentes igen, 13 multiplicerar med 11 multiplicerar med 5. Jag visar inte min skärm därför att jag tror ni måste kunna den här själva. Så har vi 0,824. Cirka 82,4%.